Nej, vi hade under många år vuxit ut våra lokaler vid Häradsvägen där vid Vimpen och tittat på olika möjligheter och komma vidare helt enkelt. Så det var både ett krav från våra leverantörer att bygga ut för våra varumärken, större utställningslokaler och så vidare. Men det var också verkstadslokaliteter och både vad det gäller allmän verkstad och plåtverkstad som var mer eller mindre byggda på 60-talet för 50 år sedan för bubblor och Volkswagenbilar och som inte räckte till kapacitetmässigt på långa, långa vägar. Så vi har varit trångbodda i många, många år. Så när den här möjligheten dök upp och i ett fortfarande relativt centralt läge och allt annat så kände vi att det här kan bli riktigt, riktigt bra. Nej, men det är klart att en kund idag vill ju ha samma möjlighet när man går och tittar på en bil lokalt i Alingsås som man är i Stockholm eller i Göteborg. För 10, 15, 20 år sedan så kanske man kunde liksom ge lite avkall på det. Men med den tillgängligheten som det är, man kan få information på nätet och annat, så förutsätter man att man ska få det lite mer när man besöker oss. Både kompetensmässigt och våra säljare och även lokalmässigt när man tittar på produkterna så ska det... Så förväntar man sig på samma upplevelse hos oss som man gör hos när man besöker en leverantör eller en ställe i en större ort. Alltså, så att det gäller att hänga med. Det är vår absoluta uppfattning att det är så kunden vill ha när de kommer in och besöker oss.